i veckan så släpptes en rapport som hävdar att svensk fientlighet inte existerar. Ja, Viktor, vad är det här för typ av rapport? Ja, det är en väldigt aktivistisk och ideologisk rapport som har författats av ingen mindre än Tobias Hübinette och Peter Wikström, som är någon form forskare på Karlstads universitet, som har hållit på mycket med så kallad rasism. Det de vill göra i den här rapporten som har tagits fram av Arena ID som är en tankesmedja, det är att de vill påstå att svenskfientligheten inte existerar. Och framförallt så försöker de skapa en bild av att det är demokraterna som har konstruerat narrativet om att svenskar skulle vara utsatta för rasistiskt betingat våld och brottslighet begångna av invandrargrupper. Så vad är det egentliga syftet med den här rapporten? Ja om vi ska prata om det som de själva säger så är det typ bla bla bla, rasismen bla bla bla, bekämpa intolerans bla bla bla, jada jada. Men eh, om man tittar på vad som egentligen framkommer i rapporten så visar det att de är väldigt rädda över det som sker i samhället. Att den här rapporten tas fram och uppmärksammas. Det är enbart på grund av att svenskfientligheten får en allt större uppmärksamhet. Allt fler människor pratar öppet om den och säger att det är ett problem. Och tar upp att svenskar blir utsatta för rasism i stort sett i större utsträckning än någon annan grupp i hela det svenska samhället. Och det är det de är rädda för. För att de håller på att tappa kontrollen över påståendet att svenskfientlighet inte förekommer och att svenskar inte kan vara utsatta för offer eller för rasism. Och jag pratade precis med Dan Eriksson och gjorde en intervju med honom om det här. Och han sa ju det att de skulle förlora väldigt mycket på att svenskfientligheten känns, Dels för att man kommer uppmärksamma att den värsta formen av rasism riktas mot svenskarna som är, alltså Sveriges majoritetsbefolkning. Men också att om man börjar prata om svenskfientlighet så kommer det innebära att då finns det ett svenskt folk. Och då kommer det att innebära att då har svenskarna rätt att börja kräva rättigheter, ta tillvara på sina intressen på samma sätt som i stort sett alla grupper som finns i Sverige idag. Och den här utvecklingen som vi har sett nu, där svenskfientligheten trängs bakåt och det faktum att den överhuvudtaget uppmärksammas. Det är tack vare att aktörer som Latt Frihetsnytt, Det Fria Sverige och flera andra alternativmedier kan uppmärksamma det här och påtalar att svenskarna är utsatta för en sann rasism. Och det är det som Hübinette med flera är rädda för. Det är det enda man kan läsa ut den här rapporten. Och att de är rädda. Det är tack vare att såna som ni, som du, som ser det här, har varit med och stöttat upp och hjälpt till att bygga upp de här plattformarna. Men vi behöver fortfarande din hjälp i stor utsträckning. För att det här är bara första steget. Vi ska fortsätta att mota oljegrind och dessutom pressa ut dem helt och hållet från gården. Det kan vi göra på bästa sätt genom det stöd vi får från er. Genom att ni är med och prenumererar på Frihetsnytt. Genom era villkorslösa gåvor som bidrar till vår ekonomiska, våra ekonomiska förutsättningar. Men också att ni tittar på, sprider vårt material, talar om det, uppmärksammar det, Se till att fler människor blir medvetna om det här problemet. Det är det bästa sättet att bekämpa svenskfientligheten och den här agendan som Hübinette med flera driver. Väldigt, väldigt viktigt. Och hur ska man då fortsätta att belysa det här? Det är helt enkelt, att vi kommer fortsätta att skriva om det här. Vi ska ta upp varje exempel på svenskfientlighet som förekommer. Vi ska uppmärksamma det här hyckleriet. Och när vi har kritiserat Sverigedemokraterna väldigt mycket, med rätta. Men när de säger och gör bra saker, som det faktum att de ändå till och från diskuterar svenskfientligheten i riksdagen, tar upp det. Då ska man ju definitivt uppmärksamma det och visa att det faktiskt finns de som tar strid mot det här. Sen så ska man ju ta ställning också för, alltså inte bara medier, utan också föreningar och liknande som tar ställning för svenskarnas intressen. Och där har ju det fria Sverige till exempel en jättestor roll att fylla. Eftersom det är ju en etnisk förening för svenskar på samma sätt som alla de här invandrarföreningarna som får skattepengar. Det fria Sverige får inga skattepengar, de får stöd från medlemmarna och de som tycker om den verksamhet de gör. Precis som för oss här på Frihetsnytt. Vi är beroende av våra medlemmar och de som tycker om det arbete vi gör. Det är det bästa sättet man kan göra på. Att som sagt, man fortsätter att sprida det här materialet, uppmärksammar när vi skriver om svenskfientligheten och stödjer oss. Det är precis det som jag sa nu, att det är det bästa sättet att fortsätta och bekämpa svenskfientligheten och till slut en dag verkligen tvinga bort den från Sveriges gator. Tack så hemskt mycket Viktor för de kloka orden och tack till dig som har lyssnat. Tycker du också att det här är ett viktigt ämne? Skriv då jättegärna i kommentarsfältet vad just du tycker. Tack!